Om du har ett gäng tavlor med ramar i samma färg eller om tavlorna har något annat gemensamt kan du hänga dem i grupp för en skön gallerikänsla. Du behöver vattenpass, måttstock och en penna. Börja med att mäta väggen du vill hänga tavlorna på och fundera på hur stor gruppering av tavlor du vill ha. Lägg tavlorna på golvet och prova dig fram till en form som passar ditt rum och din smak. Vi valde att arrangera tavlorna i en lekfull cirkelform. Vänd på tavlorna och mät var de ska hängas i förhållande till varandra genom att mäta från krok till krok. Märk ut på väggen var de ska hängas. Börja i centrum och jobba dig utåt. Ta ett vattenpass till hjälp för att kontrollera att du hänger rakt.